Emma Molin och Björn Kjellman. Välkomna in! Och nu tävlar ni för barnrättsorganisationen BRIS. Ja. Varför sitter just ni och tävlar för just BRIS? Vill du börja? Nej, du får börja om du vill. Ja, men jag har den kopplingen till BRIS att jag jobbade för kanske 10 år sedan på en teater i Stockholm som heter Unga Klara. Som hade ett samarbete med BRIS som för att uppmuntra barn ute i skolorna och spela teater. Mm. Och det var ju samma, liksom, samma uppmuntran som jag fick när jag växte upp. Så det var fantastiskt att få ge tillbaka det till. Och den där uppmuntran, den behövs, eller hur? Ja, verkligen. Hela tiden. Ja. Du då, Björn? Nej, men det där att jag är förälder, jag har 3 barn. Ja. Och den värsta tanken förälder kan ha det är att ens barn inte hittar rätt i livet och inte får den hjälpen de får. Jag tycker det är en fantastisk organisation. Mm. Som ställer upp med kunskap och en lyssnande röst och som kan leda barn rätt i kriser. Jag tycker det är fantastiskt. Det är samtalet, att kunna få finnas där, ge stöd till barn utifrån deras livssituation. Det är det som BRIS verkligen handlar om. Vi håller tummarna, intressant. Det gör vi. För att alltså, nu ser vi efter om ni har vad som krävs. Vi tar hela vägen till miljonen!